Har ju som vi vet en mycket fin vänsterfot. Och där kommer också en riktigt skaplig boll, men hemmamålvakten hamnar i bekymmer och bollen letar sig in i kassen. Bollen letar sig in i mål när hemmamålvakten har lite bekymmer och då kan Wilmer Odefalk göra matchens första mål i den 20:e matchminuten. Ja. Wilmer Odefalk. Snarvar man lite igen här och så en ny jättemöjlighet och det är 2-0. Det är 2-0 då för Djurgården och ja, här går det undan. Här är det bara frågan om någon minut mellan 1-0-målet och 2-0 då för Djurgården och Gustav Wikheim. Är det väl som är sist på bollen efter att man två gånger om här slarvat ordentligt i Las Palmas försvar. Ja, kanske lite otur där också med Joel Asoro. Har ingenting emot det och serverar hur elegant som helst Gustav Wikheim. Djurgården då med en massa byten och här kommer direkt en reducering för hemmalaget Salio Mandiang som har kommit in här i den, direkt i den andra halvleken. Bara några sekunder så kan det reduceras. Nummer 34 där alltså. Det går bara en 20 sekunder cirka så är det 1-2. Ja, här var inte riktigt Djurgården vakna. Här har vi målet igen då. De har spelat här också utan nummer 20 där, Jadam Santana. Bergström. Härlig klack till Edvardsen. Oj, oj, oj! Vilket mål! Ja. Där var ett riktigt fint Djurgårdsanfall. Och ja. Här har vi Rinnelsen, man vinner boll. Las Palmas slarvar lite. Och så den där klacken ifrån Bergström fram till Edvardsen.